Gaia betyder moderjord. Och Termogaia, vi är på Termogaia och med mig Olle. Hej Olle! Hej! Jag heter Olle Lövdahl och är ansvarig på Termogaia. Vi introducerar en ny teknik, helt miljövänlig, som ger en bra energibesparing genom en enkel ommålning av fastigheter. Våra produkter kan användas utomhus på fasader. Vi kan måla inomhus, interiört. Vi kan även måla yttertak där vi reflekterar bort värme på sommaren om man har problem med hög värmeinstrålning. Yes, och varför ni tycker det här att kunderna ska använda det? Det här är ett av de allra billigaste sätten på marknaden att spara energi. Genom en liten merkostnad så kan kunden få upp till 15-16% energibesparing. Så att vi är lika effektiva som upp till 70 mm mineralull. Men vi isolerar inte, vi reflekterar. Så att det är en annan teknik, men det ger samma effekt. Yes, och syns er i hela Sverige? Vi har företaget i Täby, vi är verksamma i hela Norden. Men Sverige som bas. Vi jobbar även aktivt i Norge och Finland för tillfället. Och i Skandinavien också? I Skandinavien också. Yes. Har du någonting att berätta mer om du har glömt? Ja, det är många kunder som tycker tekniken är spännande. Framförallt då hus byggda i miljonprogrammet. Där ger vi dem en möjlighet att till en femtedel av kostnaden kunna erhålla en bra energibesparing istället för en traditionell ommålning. Och det här innebär att man slipper höja hyrorna och man slipper att få en omsättning av sina hyresgäster. För många hyresgäster har idag inte råd att betala dyra hyror när man tilläggsisolerar och lägger ny fasadputs på fastigheter. Tack Olle för det här intressanta samtalet och fortsätter vi vara promenad i mest aktuellt 2014 och det här är Sanna med er. Ja, och nu står vi vid ABC Solutions här i Mäss Aktuellt och har bredvid mig Patrik. Patrik, kan du berätta lite mer för mig? Vad sysslar ni med? Vi jobbar med stålkonstruktioner, trappor, spiraltrappor, även raka trappor, gallerdörk, ramper, räcken och liknande konstruktioner i stål. Ja, och är det här, de här grejerna, har ni utvecklat det här själva? Jajamensan, vi konstruerar själva och levererar monteringsklara produkter till våra kunder. Vi har funnits i Sverige sedan 2011 och innan det så har vi funnits i Norge sedan 2006. Så vi täcker båda de marknaderna. Detta är också första gången vi ställer ut på Nordbygg och det är mycket spännande. Och ni är nya i svensk marknaden? Ja, helt nya, sedan 2011. Sedan 2011, och hur känns det? Jo, vi har ökat ganska bra. Vi har gått från 2 anställda till 8 på dessa 2 åren då, eller 3 åren. Jättebra. Har du något viktigt och har du missat något? Nej, jag tror inte det. Men behöver man stålkonstruktioner så är vi rätt partner. Okej, då tackar jag dig Patrik och det här är Sanna från Mäss Aktuellt. Ja, här står vi vid Rockwall och jag har bredvid mig Magnus Kamstedt. Du jobbar med? Jag jobbar med isoleringslösningar och system baserade på stenull från Rockwall. Idag och på mässan här så presenterar vi en helt ny produkt för infästning av fönster. Det är som andra Rockwall-produkter en lösning baserad på stenullsfiber men med en ordentligt mycket högre volymvikt. Man använder den i obrutna isolerskikt och
skapa möjligheter för en fri placering av fönster långt ut i obrutna isolerskikt. Den här produkten har en volymvikt som ligger uppemot 500 kilo per kubikmeter, men ändå ett isolervärde som är nästintill lika bra som våra övriga stenhusprodukter. I och med att en stenhusprodukt så är den även oorganisk, och det gör det alltså möjligt att skapa en fuktsäker infästning runt fönster och även dörrar förstås. Dessutom, utöver stenullsskivan, så ingår det ett antal olika beslag som man använder för själva montaget mot den bakomliggande väggen. Produkten kan monteras på i princip alla typer av bakväggar. Betongväggar, träväggar, andra typer av stomväggar så att säga. Det är 8 infästningspunkter per fönster i respektive hörne, och sen så använder man ett ytterligare beslag då för själva fönsterkarvmontaget i produkten. Ja, då tackar jag dig för det här samtalet, och det här är Sanna från Mäss Aktuellt. Fortsätter vi här på Mäss Aktuellt, och vi är här på Pascanor Company, och jag har med mig en person som heter, what's your name? Ronin Rafael Golan. And what's you working with? We're working with waterproofing and radon proofing. I'm the owner of the company. Yes, can you tell me a little bit more about this company and what are you working with? Yes. All our product is made for environment. We think about the environment. So all the product is water-based. Some of them, the black one, is bitumen polymer with high elastic possibility. Rapiflex is 1,200%, and we can spray up to 1,000 square meter per day. Elastopaz, what is one component, is only 600% elasticated, and it's 6 hour drying time. Yes, and why do you want to import these things here in Sweden or in Scandinavia? I'm coming from the building side. After 19 years in the building side, I find out is we're missing a unique product. We're missing a product what is actually can give us very much safety of waterproofing and radon problem. Many of the products in the market today, they are good, but it's to do very much to do with the worker, if they're doing their work good enough. So then we don't. And they also, many of the product is limited for 25 or 50 years approval. Our approval is for 100 years, and this is Swedish approval. We believe the building side market should go to higher quality and not stay in this tradition material what we are gluing or welding. Our product is not only a friendly environment, is also helping the people around to live in much safe life. Do you think more and more people will like these products? Well, I believe so, and I hope so. We are starting 2008 in Norway, and we done a very important project in Norway, like the main church in Oslo. We work for the King House and for the basic military base in Oslo. We're working with the IF Group in Norway, Peab, NCC, many big companies. In Sweden, we're looking for partners, so we'll start to import the product to Sweden and work with this. And I believe after this Mesa we will get success, because this is the third year we are here, and yeah, we hope for this. Yeah, thank you for this interview and good luck. Thank you very much. Det här varit Sanna med er, och vi fortsätter intervjua folk som är här i Mäss Aktuellt. Tack.